Jag slog världsrekord i bäst säljande klädesvarumärke och så här gick det till. Tidigare rekordet slog H&M en försäljning på 18,8 miljarder dollar per år. Jag tog fram mitt eget klädesvarumärke med snygga basplagg som jag sålde framför min största konkurrent. Fräck tröja, riktigt fräck. Vill du ha tröja? Det finns kepsar också. I och med klädernas begränsade antal behövde jag lägga mig rätt högt i pris. 8 billion dollars. One dollar. 8 billion dollars. 1 miljon. Billion. You see, it's a nice material. Dessvärre var inte mina snygga basplagg så populära så jag tvingades tänka om. 18,8 miljarder dollar per år motsvarar 6 kronor i millisekunden. Så om jag genomförde en transaktion på över 6 kronor under en millisekund skulle jag slå rekordet. Jag testade med en slowmo-kamera, men misslyckades och tvingades tänka om igen. Och då kom jag på att en swishbetalning sker på under en millisekund. Så min vän swishade mig 7 kronor, vilket resulterade i att vi slog rekordet. Typ.